Hej och välkomna till lunchklubben. Idag är det tisdag, va? Den 21, tror jag. Yes. Jag och Ja. Östen Rönne här, vi har satt oss in i MUST, alltså militärens underrättelse- och säkerhetstjänst, som har presenterat sin årsrapport för 2022. Och där drar man en del slutsatser och det är undertecknat och introducerat av chefen för MUST, Lena Hallin. Hon har en massa järnskrupp på axeln. Ja. Och man pratar i princip då väldigt mycket om säkerhetsläget och det ryska anfallet på Ukraina, som man uttrycker det. Och i början av dokumentet så kan man läsa följande, att Ryssland redan har sänkt sin redan låga tröskel för våldsanvändning och uppvisar mycket stor riskbenägenhet. Ja. Och Rysslands förmåga att genomföra ett militärt angrepp mot Sverige utgör den dimensionerande hotbilden för Försvarsmakten. En låg tröskel för olika former av våld, hot om våld samt utnyttjande av militära medel i politiska syften utgör ett fundament i det ryska säkerhetspolitiska agerandet. Och någonstans säger man också då att det här har vi botat. Hotet är botat nu genom att vi har ansökt om NATO-medlemskap i maj förra året. Det var ett intro där och du kan väl fylla på lite, Öystein. Vi har läst lite olika, tagit lite olika. Ja, precis. Vi har ju läst och gjort noteringar för varsitt håll då. Jag har läst samma rapport då, årsrapporten för 2022, va, som nyligen har utkommit, va. Och ja, bra inledning där, tycker jag ändå, Håkan, verkligen. Jag kompletterar min bit, sen får du fylla på, och sen så kompletterar jag kanske lite grann till vad jag har sett, va. Men till att börja med så ser jag den här broschyren. Det är en broschyr, det är en rapport, va. För mig är det en broschyr, för hälften av innehållet är bilder. Stora bilder på dem själva och på diverse andra då fjantiga grejer. Men det är ju klassiskt att man årsrapporter brukar fylla på för att det ska bli mer attraktivt att ta del av, att det är en massa bilder, va. Men okej, för mig är det här en krigshetsarbroschyr. Och det är lika med att det är en synnerligen stor provokation mot Ryssland. Den här är publik och den ligger på nätet och ryssarna har säkert läst den redan. Och analyserat den säkert också redan. Men förolämpningarna står som hagel i backen mot Ryssland. Vad man anser då från Musts sida. Och Musk, ska man veta, det är ett stöd för regeringen i deras beslut och politiska beslut, va? Det är en av de organisationer som är ett stöd för deras politiska ställningstaganden vad gäller försvars- och säkerhetspolitik. Därför är det ganska allvarligt att de inte är mer neutrala än vad de är. Jag skulle kunna till och med tycka liksom att det känns som att den här vore skriven av en spökskrivare av Biden, och så har de bara skrivit under det hela. Det är ett beställningsjobb från USA, mer eller mindre. Så uppfattar jag det hela. För det finns ingen kritik alls mot USA, utan bara mot Ryssland ensidigt. Och de anklagelser som faktiskt rapporten tycker jag innehåller, va? Allt ifrån cyberspionage och vad de har för, you name it. Det är 68 sidor, så det är ganska mycket att ta sig igenom, även om Mycket, hälften är mycket, och bilder. det är mycket Men det upprepningar och så vidare. Ja, det är det. Och det är mycket ord som hot, va? Hot finns ju, jag har inte räknat Det är med, va? helt, Men ordet hot. ja. Och det är klart att kan man tycka att i en sån här organisations årsrapport så finns hot med, va? Men möjligheter och fredsbejakande initiativ och förslag, ingenting alls. Nej, det är Det är ingenting. vad jag tycker. Nej, det finns Nej, men inga svar på lösningar. Jo, det nej, enda nej. lösningen man har, det är att vi ska vara med i NATO, för att då är vi tryggare. Man skriver än så här, att man pekar ut Kina också som ett allvarligt hot mot Sverige. Och då bedömer man här då att NATO-medlemskap förbättrar förutsättningar för försvaret av alla nordiska och baltiska länder. Och då syftar man ju naturligtvis till artikel 5, som i NATO-överenskommelserna säger att om ett land blir angripet så ska alla andra ställa upp. Men det har ju inte visat sig fungera speciellt väl. Och
Så säger man så här i ett stycke också, det här är lite intressant. Rysk militär förmåga är nedsatt på grund av att man har bundit upp resurser i Ukraina. Och då säger man så här att Ryssland använder påtryckningsmedel såsom energileveranser och cyber- och påverkansoperationer. Jaha, energileveranser, var det inte en viss ledning som gick i luften, sprängdes? Och då säger man att Ryssland använder påtryckningsmetoder såsom energileveranser. Ja, men ja. Men det är precis tvärtom, va? Mm. Hade det varit så, då hade man kunnat läsa i nästa mening i samma rapport så här att den och det datumet, 23 blittan blattan månad, va, så skruvade Ryssland av kranen till Nord Stream 1 och 2. Mm. Men det är inte det vi kan läsa, utan, och det som inte står någonting om alls med en stavelse, det är ju själva sprängningen av Nord Stream 2. Inte en stavelse. Vad de tror att var det Ryssland, eller nu vet vi idag, det är så många som har förstått det här, att det är USA och flera nationer i NATO som har varit inblandade också, men framförallt då USA som managerat det här, och Norge då inte minst då. Seymour Hersh rapport är väldigt tydlig här. Mm. Och det nämner man inte med ett ord, va? Därför menar jag att den här rapporten, den här är ju vinklad, och den är ju långt ifrån verkligheten. Den är partisk. Den talar om i min värld att vi älskar Biden och vi sitter gärna i hans knä, och ni får gärna skriva våra rapporter också. Ja. Sen i ett stycke här så erkänner man då att kriget inte startade 24/2 förra året. Man faktiskt medger att det inleddes 2014, va? Ja. Men där glömmer man att tala om vad som hände med Minskavtalet, ja, som är en väldigt viktig faktor för annekteringen av Krim och utbytet, statskuppen, och sätta dit marionetter från USA i den ukrainska regeringen. Ja. Det har man missat totalt. Mm. Sen har man en annan observation här. Man säger så här att det ingick inte i Rysslands kalkyl att Tyskland skulle avstå från rysk energi och öka sin försvarsbudget till 2% av BNP. Avstå? Tyskland, de skriande behov av energi just nu, och köper för 5 gånger pengarna LNG från USA som fraktas med båt. Och Tyskland har inga förråd kvar av energireserver. De klarar den här vintern troligen, men inte nästa, om ingenting händer. Man pratar också om, man fascineras över USAs stöd till Europa. Mm. Alltså att först då målar man upp Europa som ett presumtivt mål för Ryssland. Och sen så, wow, så kommer USA in som ett stöd här via NATO, va? Och sen så spränger man då ledningen med gas till Tyskland, va? Förmodligen under hot mot Tyskland. Jag kan inte se något annat skäl till att de sprängde sin egen ledning, va? Sen vad Macron säger också, Frankrike var också delägare i den här, ja, i alla fall Nord Stream 2. Det här är farsartat. Mm. Och man utelämnar en stor del av verkligheten för att göra en riktig analys där man väger båda vågskålarna, man säger så. Ja. Och jag ser då, eftersom hotet har ju växt upp nu Ryssland gick in i Ukraina, utan när vi ansökte om medlemskap, så har det för svensk del, det är då hotet har växt till gigantiska proportioner i förhållande till vad man har haft för hotbild tidigare. Visst är det så. Här nämner man inte mer med ett ord. Det är klart, det är ett beställningsverk. Nej, men man säger ju tvärtom att säkerhetsläget har förbättrats genom att vi ansökte om NATO. Ja, det är så naivt. Samtidigt så säger man ju också då att de pratar om kärnvapenkrig nu också, och att deras hot, det är deras motståndare, alltså Rysslands, man kallar det för motståndare, det låter ju fjantigt, men alltså... vi använder ändå det, vi kommer inte på något bättre. Det är USA och NATO. Mm. Det innebär ju att, jag menar, om Sverige går med i NATO, då har vi plötsligt blivit, då skriver du själv i sin rapport.
att det anser Ryssland att det är på det viset. Just det. Och därför ska man se då kärnvapenhotet som ett hot mot USA och NATO, NATO-medlemsstaterna. Och kan vi inte få en kärnvapenladdning även här? Vi går med i NATO så hamnar vi på listan. Alltså, det här är så amatörmässigt skrivet, va? Det är så klassiskt. Va? Det är ett byråkratjobb. Jag förstår inte vad Must egentligen, vad fan vi ska ha dem till överhuvudtaget. Det är fjantigt. De var bra en gång i tiden på 70-talet och sysslade. Ja, exakt. Det var ju väldigt bra. Men det har ju blivit en politisk organisation precis som allt annat. Men angående det du nämnde om USA här och synen på det. Jag menar, USA har ju tappat det ekonomiska greppet om världshandeln. Beroende väldigt mycket på sin egen politik och inkompetenta inrikespolitik, inte minst. Men då skriver Must på det här sättet. USAs ekonomiska, politiska och militära engagemang för Europas säkerhet är starkare än på många år, med brett stöd i både kongressen och bland det amerikanska folket. Kongressen gillar inte det här. Amerikanska folket gillar inte det här som pågår. Och så skriver de vidare. Lyssna nu. Den ledarroll som Joe Bidens administration tagit för att driva och koordinera västs gemensamma agerande mot Ryssland efter invasionen av Ukraina vittnar om USA:s strävan att stärka landets globala inflytande och dess roll gentemot sina allierade. Och det är i och för sig sant, men är inte det imperialism då? Ja, exakt. Men inledningen var inte korrekt riktigt, va? Nej. Det ljög rakt ut om det amerikanska folket och kongressen. Ja, alltså de vurmar ju. Därför jag säger så här, de är jätteglada att sitta knä på Biden. De älskar honom på Must. Det är alltså uppenbart. Den som har författat rapporten, den som har skrivit på, måste ju göra det. För grejen är ju den att USA, att de skulle vara någon sorts hygglig kompis med Europa. Och titta, nu har de gått in i Ukraina, Ryssland här. Ja, men då ställer vi också i själva verket är det ju så att USA, de utnyttjar Europa. De är beredda att göra Europa till en askhög. För att de har ju bara egna syften. De har ingen syfte att hjälpa Europa. Det hjälper sig själv som det handlar om. Uteslutande. Och fattar man inte det, då har man inte alla riktigt hästar hemma, va? Eller man kan säga att hissen går inte hela vägen upp, va? Så är det bara. Och så tycks det vara på Must också, va? Att där de översta våningarna, va? De är avstängda i hissen helt enkelt, va? Och det är pinsamt, tycker jag, va? Och då är det bättre att inte ge ut en rapport alls än att ge ut en sån här rapport, kan jag tycka i alla fall. Ja. Det är alltså ett pdf-dokument och det innebär att lägger man en länk till det så måste respektive som vill läsa det här dokumentet ladda ner det i sin apparat. Så jag vet inte om vi ska göra det eller om vi... Nej, men det är inte riktigt så, tror jag i alla fall. Jag kommer lägga länk till alltså Must hemsida. Ja, men så där, kan man göra. Så kan man göra, för det, ja, där finns den då. Där om man klickar fram den så får du en länken till själva dokumentet. Ja, du får årsrapport. Årsrapporten, det är publik. Den kommer inte upp, den här rapporten för i år, eller för i fjol, den kommer inte upp högst upp på deras sida. Nej, utan, men jag tänker att om man klickar sig fram till den så lägger vi länken till just den rapporten. Ja, man lägger till hemsidan. Till deras sida, va? Inte till vår sida, va? Jag tankar ner den också, va? Och det är inget olagligt i det, va? För att det är 68 sidor att ta sig igenom, va? Det kan vara skönt att göra det utan att vara uppkopplad hela tiden. Just det. Ja, det tar 10 sekunder att ladda ner dokumentet. Ja, så är det max. Med en normal uppkoppling som jag har. Ja. Ja, men då säger vi det. Det var vår kommentar på Must-rapport 2022. Alltså den hemligaste av de hemligaste. Ja, de har en underavdelning som heter KSI som är ännu hemligare. Men, och så fanns det ju, det kan man väl nämna, de har en tillsynsmyndighet också. Ja. Berätta om det, jag är lite kort. Ja, jag visste inte att det fanns, att de har en tillsynsmyndighet på Must, va? Det hemligaste av det hemliga, eller för bland det hemligaste av det hemliga. Det är också jävligt komiskt alltså, va? Men det upptäckte jag, va, att de skriver ju sin egen Must-rapport att de har fått kritik, eller de har fått synpunkter, eller som det heter då, det kallas för synpunkter, utav den myndighet som heter
Statens inspektion av försvarsunderrättelseverksamheten heter den, va? Förkortas SIUN, SIUN. Mm. Det är ingen myndighet, hör och häpna. Och det består av 5 politiker och sen är 2 stycken domare typ eller något liknande. Ja, det är frimurare där då. Ja, det är frimurare, precis, va. Och jag menar, den kritik och de revisioner de gör såklart, det är ju inte hemligt. Det är ju hemligt, rättare sagt. Den finns ju inte som rapporter, va. Men de berättar där på sin SIUN då, på sin hemsida, hur, med vilka verktyg man har och hur man jobbar för att styra upp det hela. Men det är intressant att notera att Must, de fick ju då synpunkter som de håller på att försöka korrigera då. I den senaste typ revisionen som var i november 2022. Och det tycker jag var lite kul. Jag hade ingen aning om att det var en sån myndighet. Som är vanligt i Sverige så innebär den här synpunkterna ajabaja. Ja, det är så här, aj, aj. Ja. Och sen så innebär det samtidigt att helst bör man ju då, för att få behålla sin tjänst då som ansvarig, göra någonting åt det här. Åtminstone någonting som ser bra ut verbalt i text då. Annars är man rökt då, va. Men man behöver inte göra det. Det är som är allt annat, det är en rekommendation typ. Alltså, ja, visst, en synpunkt. Det är liksom... HU och allt det här, va. Det är ju liksom, det är ett spel för gallerierna. Ja, det är ett spel för gallerierna, så är det. Det får bli slutord, så vi hörs igen, Östen. Tack för ditt engagemang. Och det var rätt jobbigt att läsa den här Must-rapporten. Ja, men tack själv. Det är intressant att se hur pass vilsna de är. Och ja, jag tycker att varenda svensk borde läsa den här istället för att läsa någon av kvällslektyrerna. Kanske något i sängen. Det är ingen munter läsning, men det är förståelse för hur det funkar i Sverige och svenska utrikes- och säkerhetspolitiken. Det är en intressant läsning. Ja. Tusen tack, så hörs vi i rutan igen då. Ha det bra. Ha det bra.